Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på fler kortfilmer som vi hittar på YouTube. Ja, men vi har väl lite mer än en timme på oss att bara filma något. Så att, ta första bästa skit vi hittar som verkar lovande. Precis. Och första bästa skit vi hittar var 16 ung och osårbar. Ja. Nej, nej. Va? Det är bara en bild på några random shit. Lite creepy alltså. Här, nej, musiken han har i lörarna samtidigt. Lyssna på det här. Fan, sitter du och runkar till din inloggningssida på skolan nu igen? Fan, bara vi bilden här istället då. Ja. Ringer vi Joel där jag såg en så sjuk bild på... Så sjuk profilbild på Facebook alltså. Alltså, kom direkt när jag såg den alltså. Ja. Alltså vem fan gör så? Liksom. En äkta king, det är svaret. En äkta king, ja. Har sin absolut citron liggande i... Kalsonglurarna, ja. Joel! Hylle! Ja, det är bra eller? Det är bra eller? Det är bra, men det är först! Vilken inlevelse det är alltså. Mm-hmm. Först! Spriten verkligen flödar på den här skolfesten. Ja. För det minns man ändå när det var så här skolfester. Det var ganska tajt med sånt. Att bara, det var strikt. Ja. Du fick F på fest. I kunskaperna. Du, förresten, bara en tanke. Men eftersom att din farsa alltid jobbar på fredagar. Alltså, vad är det för skådespel? Bara en tanke. Eftersom din pappa jobbar. Alltså, det är så jävla så naturligt. Det är som att han är med i någon Lilla Jönsson-ligan-film. Ja, men typ, han är en skurk för Lilla Jönsson-ligan, typ. Ja. Det är så att Linus här ska hemma fest på fredag. Och han undrar om ni kanske vill komma. Ja, jag kommer gärna. Ja, visst. Får man ta med några kompisar, eller? Ja! Det är så jävla konstigt. Ja, ja, det, alltså det är typ... Ja. Härligt. Varenda mening är så jävla stel, typ. Ja. Vilken fest. Fyra personer. Ja. Lite Fanta-bål. Tror inte de är fulla på riktigt, alltså. Va? Tror inte? Nå? Någonting säger man att det kanske inte är så, alltså. Då innebär det ju bara att de skådespelar jävligt bra, va? Ja, det är klart. Vilken bra fest! Ja, det är nästan inga här. Vilken bra fest. Hanna, kul att du är här. Släpp mig. Vadå, jag vet att du gillar det. Lägg av. Vad fan fick du luft ifrån? Ser du inte att hon inte vill? Du, jag har faktiskt ronkat i hennes profilbild. Så nu ska du. Jag har fostrat king, vad fan. Han bara, du, det har jag också gjort. Kommer något nytt. Tack. Okej, okay, ja. Jag tyckte bara, det är dags att släppa den här kramen. Vi dödar han nu. Det är mindre årig fylla på Dalgårdsvägen 17. Det har spårat totalt. Ja, verkligen spårat alltså. Mm-hmm. De har druckit Fanta-bål. Så, när hade du tänkt berätta? Vet vad då? Att du gillar mig. Va? Jag har sett att du har varit inne på min profilbild flera gånger. Ja. Alltså. Vad brukar du göra? Ja, men alltså den här låten till detta också. Ja. Det var verkligen på en sekund så bara, ja. Ska jag suga av det eller? Okej. Okay. Håll kvar med den bilden jättelänge. Ja. Och alltså det gick verkligen på 2 sekunder så bara, ja. Ja. Hur jävlar har du? Är du? Det här trodde jag inte om dig. Herregud. Liksom, verkligen gick in i. Skådespelar då. Direkt. Oh, nej, inte dem. Utbyte av en gammal 100-lapp. Gäller inte längre. Nej. Har du inte lärt dig att du ska hålla dig borta från oss, eller? Aj. Slog rätt ovanför hans ansikte. Måste svedet, är det? Ja, men det är lugnt. Vi snabbar upp det i datan sen. Nu är det hårdare, liksom. Oj. Lite senap. Senap munnen, ja. Jag som inte gillar senap. Jag har alltid ketchup på min korv. Läxan man ska lära sig av detta, va? Ronka inte till Facebook-profilbilder. Precis. För i helvete! Linus, vad har hänt? Linus, vad har hänt? Vad har hänt egentligen? Det är sjukt det. Ja, kom in. Ah, det är någon som har sminkat mig. Alltså, det är bäst att hålla dig borta från dem. Det är Lille Bengt vibes på den, den repliken. Ja. Nej. Don't do it. Ser den här bilen där och bara, ja. Det duger. Det funkar med vad som nu alltså. Ja. Är du och Hanna tillsammans eller något? Jag såg Joel stöta på henne förut. Bom. Alltså plötsligt det ser ut som ett chips typ. Ett taco chips han har på huvudet.
Det, alltså. Ja. Jag sitter på det här om Anna. Vill bara skulle komma hit. Är det mot sluten? Jag tror det skulle vara så det slutar. Efter att jag rullade. Ja, och så ja, var han på bästa. Gäng inte samlat igen liksom. Åh, fan vad nice. Ja, slut. Ja. Helvete Linus. Är du säker på att du mår bra? Jag har aldrig mått bättre. Det var ju ett sjukt. Är du full med den här snubben och legat sist? Sätt in fest i det låga här. Det var sjukt och full han blev. Ja. Fest. Så tar han hans plåster. Tar en tugga. Sätter tillbaka det. Rätt god nacho du har där alltså. Linus! Nej! Hon som var så ung och osårbar. Är det okej med att ta den sylten sen? Lite hungrig där. Kolla bak på sylten bara. Är det lönt att ta det? Ja, en tesken här. Kan man vara? Ja. Tänk att för bara 2 dagar sedan så kollade upp dig på Facebook och... det är det sista han säger till en av de där. Jag har saker jag berätta. Jag har ronkat så fan till dig alltså. Åh, fy fan. Jag fäller en tår. Fan vad man gott. Nu kan jag dö i frid. Varför tror du inte den riktningen på det? Jag fattar inte. Fattar inte heller det faktiskt. Ja, vi begravde henne vid det här trädet i parken. Det där är den bilden han har ronkat. Åh nej. Minen han hade där nu va? Det var bara, ska jag? En sista gång. Ja. Nej fy fan vad hemskt, nej. Han är övervägd. Ja. Den var speciell. Den var definitivt speciell. Ja. Valdemar 2017. Så passande låt. Det är, alltså alla gånger jag är ute och fiskar. Det är sådär jag känner mig. Man har ju med en stereo va? Dra igång den här va? Jag står där och metar. Jo! Man bara, ja. Fångar en lax idag, jag lovar. Mm-hmm. Ja, det är ändå ett bra sätt att dö på. Få en öl in i hjärtat. Ja. Vadå? Vad är det jag inte vill? Jag tyr ut några nätter till. Ja, snälla. Kan vi inte fira några nätter till? Eller har du några andra gäster som ska komma? Nej, inga andra gäster. Va? Det finns en gammal sägen. Att man får inte ha fler gäster. Eller va? Ja, okej då. Ni tjatar så, men inte här ute. Oj, vad de tjatade. Mm-hmm. Fråga en gång. Men för länge sedan så levde den mäktig. Vad intresserad hon så ut att vara. Måste säga. Hon tänkte så här, jag syns inte i bild nu va? Nej, men lite så. Där har vi Valdemar kanske. Mm. Vad vill Olof? Sitta där du sitter, Valdemar! Man blir jävligt törstig av allt berättande. Ni har inte någonting att bjuda på. Ja, tack. Tack ska du ha. Ha! Det där var ju... Jaha, ja. Vi kan stänga av nu, det är 10 upp direkt alltså. Oj. Och så skulle han ha hela flaskan. Ja, vad fan. Hon kommer där med en glas som hon helt upp redan ju. Ah. Tittar han inte ens på dig, bara tog flaskan direkt va? Här om inte jag med dig till spålning. Du kan dränka mig, men jag kommer tillbaka. Jävla överspel. Jag kommer tillbaka, det var glädje. Det är takorna skådespel. Vi dränker honom först, sen pålar vi honom. Ja. Det där är för att de ska kunna göra det utan att behöva göra en effekt. Precis. Ska det här fortfarande vara medeltiden? Eller? Mm, precis. Den stugan där bak, ja. Mm. Det man inte visste var ju att de som var lite rika på den tiden, de levde som vi gör nu. Ja. Ja, det har jag med hört någonstans. Jo, alla fattiga levde som på vikingatiden, sen levde de andra som nu. Åh nej, blodoffer. Där har vi han. Herregud. Det är så jävla buttericksmask. Kom ihåg, live, love, laugh. Det är mitt motto. Så du menar som en svensk Jason utklädd till viking som bara vill slakta kåta tonåringar som beträder hans mark? Det är ju som en USB-skräck. Ja, det blir helt brun. Alltså.
Vad är det som händer? De måste ha smetat sena på linsen typ. Det blev lite konstig färg på den här. Fan, Easter egg. Den här bilden är på ingen annan. Gissa vilken bild vi har, så här, vi har brunat till. Två nätter till. Men vad var grejen med att de inte fick sova över längre? Det var på någon jävla bullshit. Ja. Och krama om honom bara. Ja. Tack som fan. Alltså. Det verkar ju vara ett så jävla härligt ställe att bo på. Bara två nätter till. Snälla. Peace out, motherfucker. Jag är uttråkad. När ska vi dra? Alltså, varför stannar ju? Ja. Det har gått 2 sekunder. Han bara, jag är uttråkad nu. Okay. Nu kommer Valdemar. Läskigt. Jag är snart inne på att du ska skita i den. Ja, den här är faktiskt riktigt tråkig. Hoppa lite. Ja, där dog hon. Fast vad han använde skaftet för att göra det? Ja. Vänta, vad? Men okej, okay, där måste vi se detta. What the fuck? Nej. Va? Han bara tryckte in skaftet. Nej, det här, va? Jag trodde att hon skulle spetsa den. Ja, som är. Men han bara står där med ett yxskaft. Ja, hon springer in i hans yxskaft. Ja, nu är hon död i alla fall. Ja, så. Rest in peace. Nej, vad var det jag sa? Ni skulle inte stanna där i 2 dagar. Fan! Nej! Reda, vi ska bara hyra i 2 dagar och vi ska inte gå upp till någon boll. Om ni kunde lära er att lyssna någon gång. han ser det där och det är reaktionen. Ja. Åh, om ni bara hade lyssnat på mig. Så. Det här händer varje gång. Det är likadant varje år. Ja. Jag sa det där som ett exempel på en skitdum grej. Jag kunde säga. Oh, jävla rädd han är alltså. Oj, oj, oj. Vad är det för skådespel? Det är så jävla meningslöst. Min favoritlåt den. Men du, på tal om bättre grejer. Hörby kommun. Hörby kommun. Hörby kommun, nu jävlar. Oh, shit. Jag är redan blown away. Hörby. Jag vill flytta dit nu. Alltså. Ja. Alltså att det här finns. Jag vet inte. Det är Håkan Brink. Han är king. Kingen. Håkan Brink. Håkan Brink. Eva Westerling! Jag har sett henne i Lund, by the way. Ja, nej, hon är med i någon sån här antidrogfilm också, va? Ja, jag vet inte om hon kände igen mig då, för att hon såg inte så glad ut. Nej. Titta. Baka potatis, ja. Jörgen Gärdestål. Har vi alltså årets hembrännare egen hög person? Ja, det. Årets hembrännare, ja. Alltså, ja. Kommunfilmen, en minut till. Årets hembränning. Det finns minst en som inte blir lika överlycklig. Alltså, jag känner här, vad är idén här? Ja, precis. Ja, flytta till Hörby kommun, jaha ja. Det är så fint där ju. Ja. Det är så bra för alla hembrännare. Ja, precis. Har polisen tagit dig för hembränning i Kristianstad kommun? Flytta till Hörby kommun, vi har inget sånt. Varje gathörn har vi någon hembrännare. Ja. Som är den till årets hemvändare. Aha. Okej, okay, det makar mycket mer sens. Ja. Årets hembrännare. Okej, okej. Man hör det man vill höra, va? Jävla så här tangent vi gick av på här. Nej, jag kommer fortfarande se det som att han är årets hembrännare. Men det märker ändå sen. Alltså, måste du inte du förvånad över det? Nej. Nu väntar man bara så att hon ska säga knarkar du? Som hon gör redan. Svara mig. Knarkar du? Det finns bara plats för en potatisdrottning i Hörby. Knarkar du? Serien är inspelad i Hörby kommun. Ja, flytta dit nu. Kom igen. Jag flyttade till Hörby för att jag såg den här serien om Hörby och jag tänkte det är så mycket potatis och sånt där. Det är så fint. Ja. Jag har också satsat på att bli årets hembrännare. Så det är ju... Alltså detta är verkligen ett pitchmöte jag hade velat vara på. Ja. Oj, oj, oj. Men om vi gjorde en sjukt serie om Hörby. Ja. 7 avsnitt. Håkan Brink är en av rollerna. Årets hembrännare ska han spela.
Sen har vi en potatisfarmare. Love, du kan väl försöka äta lite grann? Det här är bara hemma hos Håkan Brink. Vi bor den sämsta kommunen. På den fulaste gatan. Och du är sämst i vår familj. Fattar du hur dålig du är, unge? Vänta lite, han har ju fan en mygga där. Ja, han är. Hon har också en mygga. Ja, men... det tar vi bort sen i datorn. Ja. Det fixar vi. Jag kan inte fatta att vi är på avsnitt 3 på Hörby-serien nu. Du fattar, det är inte många som har kommit så långt. Nej. Det är vi och 4800. Där ser man också vad hans mest använda emojis är. Det här är spännande. Vad är hembränns-emojin? Ja. Skorpion av någon anledning. Ja. Räkor. Vad ska vi äta ikväll? Räkor, skorpion, val eller fisk. Alltså, de här två personerna har varit med i så mycket bättre grejer än detta. Ja. Hur gick, varför gick de med på det här? Den feta checken de fick för detta alltså. Ja, ja, ja. Ni filmar i 3 dagar. Till Hörby kommun. 400 000 kronor. Va? Ja, det, ja, varför? Det var mer än jag fick på hela hip-hip. Ja, ja, vi kör. Jag skulle bara ringa och tacka för hjälpen. Du bassa och kisar på mattan förresten. Ja. Du, jag fixar in pengarna på kontot imorgon. Jävla snabbt det liksom gick från det lilla skrattet till det där. Jag håller på med en Google Map här, det är en schaft. Jag håller på med en Google Map här. Jag har programmerat om min Google Map så den bara funkar i Hörby. Thanks, bye. Ah, det var en internationell kund, va? Ja. Va? Är den här i Hörby? Alltså fucking myggan, lägg av nu. Det var ju en scen där ni verkade ha boom. Ja. Det kan ni ha i en sån här scen också. Mm. Om kommunen har råd att lägga 50 miljoner på detta. Jag bara gissar nu. Jag stämmer inte. Men kan inte lägga pengarna på en boom då? Ja. Är inte riktigt nyfiken på nu? Mm. Vi är på avsnitt 5 där. Mm. Vad är det för reaktioner på den här? Absolut. Ingenting. Inga kommentarer. 16 likes nu du. Ja, jo, jo. 3000 views. Många är det, sa jag. Ja. 1000 spänn per view där. Men det var kommentarer på någon tid, vet jag. Min kompis har bott i tegelhuset som är i introt. Okej, okay. Ja, det är kul. Kul att höra. Fuck. Det där är ju polare. Jag bodde i huset som var med i början. Yeah. You have been banned from the Mickey Mouse Club. Bad behavior. Bad behavior. Men tänk ändå hur värdelöst det hade varit om du inte var de här skådespelarna. Alltså det hade varit fruktansvärt. Ja, ja, ja. Ja, men de har ju tagit in, alltså alla de här skådespelarna skulle ändå säga är bra. Jo. Alltså typ så här, de brukar vara bra i många andra grejer med mig. Ja. Så de har liksom så här lagt större delen av budgeten på att hitta några som ändå kan skådespela. Jo. För att göra det här jävla skit. Ja. För det är verkligen det enda som gör det här värt att titta på. Det är ju att det är de här personerna. Det är att det är Mårten på ICA. Det är ju liksom det enda som gör det värt. Men sen kan det också vara så att Håkan Brink och de här, att de är från Hörby. Från början. Jo. Och så är det lite såhär bara, kan ni göra något fint för byn eller? Mm, lite så. Lite som när Tyringe Hockey ville att jag skulle filma en jävla skitfilm till dem. Tyringe Hockey. Ja. De kontaktade mig och typ såhär, men vi behöver ha en film som visas innan vårt lag går ut på isen liksom. Och jag bara, jag kan hjälpa till. Jag hade gjort en del filmer, typ såhär, filmat en del handboll, filmat en del sådana grejer. Så att det var make sense liksom. Mm. Hur mycket är det betalt? Mm. Betalt? Du får ju se det här som att du gör något fint för byn. Och jag bara, nej, då tackar jag nej. Ja. Men då är frågan, vad gjorde de istället? Det här Felix är då tackade nej. Precis, det här är då resultatet. Fresel Productions. Shit alltså, att de anlitade Fresel, det kunde man aldrig tro alltså. Game day alarm. Tyringe Hockey Airbase, tar vi där, ja. Det är det också, skulle jag gjort detta? Du till dem, nej. Om de hade kommit med den här idén hade jag sagt nej också. Ja, det här är fan episkt. Mm-hmm. Tänk, ditt favoritlag kommer ut till den här videon. Mm-hmm. Ja, fan, häftigt. Droppa hockeybomben här nu, va? Ja. Genom Tyringe som vi ser här då. Det där är ju Tyringe, ja. Mm. Ja, skyskraporna i Tyringe. Svepart-missilen. Ja. Svepart som knappt har något att göra nu för tiden, va? De har lagt ner fabriken typ. Precis, ja. Gillar också att Tyringe Hockeys egna luftvapen då, va? Flyger till Tyresov och spränger skit. De spränger hemmaplan liksom. Ja. Men det, ja, det var det de ville att jag skulle göra. Någonting fint för byn. Ja. Jag är glad att jag tackade nej nu, känner jag. Ja. För de som inte vet så är Tyringe också den byn där vi växte upp. Det kan vi kanske tillägga för de som inte vet det. Hemma hos nummer 39.
Simon Eriksson. 19 minuter, rent guld. Mm. Tjenare, Hemmahus är tillbaka. Slänger vi in puken genom rutan här, ja. Så vi får hans uppmärksamhet. Ja. Puken är din, du bara pratar. Vad är det för prydnad de har där bak? Den här typ... Ja, du. Vad fan är det för något? Tvåhövdad penis eller någonting. Här känner man verkligen att de har gjort någonting fint för byn. Alltså. Det är väl farsan som hänger här mest, tycker jag. I fåtöljen. Får du filma den, Pallas? Filma på dörren. Nej, det där sitter. Det kunde man aldrig gissa. Nej, den skickar vi poken till nu då. Det får vi se. Ja. Kan börja med garderob kanske. Det här jag bor. Ja, den sover han inne. Lite trångt, men det går. Badrum. Ja, det är inte mycket att kommentera där kanske. Han brukar skita. Även vi som spelar hockey måste skita ibland. Kök. Med flickvän. Hon är faktiskt jävligt duktig på att laga mat. Så glömmer man inte på honom igen. Jag försökte säga något mer snällt, men vi kan kliva bort det, va? Ta mig härifrån. Anton, jag sa att kunde vi skippa detta, snälla? Ja. Ahe, ska vi... Nej, men det känns bra att besöka sin gamla hemort igen, va? Virtuellt. Precis. Ska vi besöka Hörby istället igen? Mycket bättre. Ja. Jag tror vi missar en viktig grej tidigare. Gör du det alltså? Ja, väldigt stark insats av ICA-handla. Vi får se. Ja, titta nu. Hej, välkommen. Flytta dig! Det välkommen till Hörby! Cliffhanger. Ja. Det är så dramaturgi fungerar, mannen. Pausa. Gå ner lite. Allt om såpan hittar du på www.hejahörby. Baserat på manus och dior skrivna av Hörbyborna själva. 6 avsnitt släpptes veckovis under vintern 2017, men det är ju 7 delar. Våren 2018 skrevs ett 7:e avsnitt baserat på manus och dior skrivna av Hörbyborna själva. Det var hela. Så innan det var det... Då kommer det ju vara katastrofavsnittet. Ja. Då måste det vara att Hörbyborna, de såg den här filmen de hade gjort. Mm. Sen bara, nej, vi kan göra det bättre. Vi har lite idéer. Ja, du ville inte bli dödad. Jaha. Jaha. Ja. Det var någon... Kom ut med en höna. Det tror jag var en så här, någon i kommunen som föreslog det. Bara, han kan komma ut med en höna kanske. Jag vet att ni har jobbat med humor i många år. Men jag har en idé. Ja. Nu har en annan cykelhjälm och heter andra kläder. Ja, det var ju ett år senare, va? Det får man ge dem. Ja, det är klart. Men fan, palla bry sig. Även i historien liksom. Ja, precis. Ja. Mm, och så känner jag. Nej, säkert en rå. Väsen, vem duktig är? Mamma Rika, ska jag ringa? Vem? Ja, vem kan lösa vem det här? Skulle hjälpa den nu liksom? Det blir ju en stor... Stor försämring alltså. Ja, ja. Sen Hörbybrorna fick skriva själva, va? Ja. Där har vi den kända Hörbygungan här ju. Just det, titta. Ja. Den alla åkte till för att gunga. Det är någon som bara... Men Hörbygungan då, den är ju också känd. Den är ju... Ja, men typ. Den gungade jag när jag var liten. Jag vet att det finns gungor i alla andra orter i hela världen också. Men Hörbygungan är speciell. Det är nog visst med den. Det är ja. Det. På den tiden var ju till exempel potatis en ny växt. Ja, min bästa vän har startat en sån rundtur här i Hörby. Mm. Kan ni ha med den i nästa avsnitt? Ja. Kan vi lite lägen? Ja, vad kul att säga dig. Jag trodde du hade dött. Nu tycker du till begravningsbyrån här. Ja, så. Syran har det lite struligt. Ja, det är någon... Nu börjar han plocka fram Hatet Boy Deliveren lite. Äntligen, i avsnitt 7. Det måste ju vara ett önskemål från Hörbyborna. Vi vill se lite mer Håkan Brink som vi tänker honom liksom. Precis. Han ska ju vara årets hembrännare, inte årets hembrännare. Det är det vi vill se. Precis. De har ändrat så här canon nu. Ja. Och vem är arvtagaren? Det är... En viss Åsa. Hallå! Ah, vad tokigt. Du, vi missar ju. Det där var slut. Vänta, va? Det där var slut. Sluta den så! Vilket jävla antiklimax. Yep. Ja, det där var alltså Hörby kommuns
film som de har gjort. Varför finns detta? Stod det inte någonting om varför det fanns? För jag är verkligen nyfiken på vad var idén här liksom? Humorsamarbete marknadsför Hörby kommun. Mm. Hörby kan göra den för kommunvärlden unika satsningen och skapa en humorsåpa. Tack vare det nära samarbetet med Sunnano Production. Okay. Alla resurser har lagt samman för att kunna kraftsamla och nå ut så brett som möjligt. De här 5000 nästan views de fick. Detta är en fullkomligt unik satsning som Hörby kommun gör. Ja, det är för att ingen annan skulle ha den här skitidén. Ja. Alla resurser har lagt samman. Jag vill ha ner 3 byaskolor för det här. Alltså. För att kunna ha ihop den här produktionen. Ja. Sparkade 20 läkare också. Vi kände att vi fick prioritera rätt här. Precis. Ja, det sa inte mycket om varför. Nej. Bara, ja, men vi måste sätta kommunen på kartan. Det är den standard. Och när vi kollade på hur de andra kommunerna har gjort så tänkte vi, där ska vi blow out of the water. Måste toppa det. Håkan Brink är en känd Elvis-tolkare, sångare och skådespelare. Mm. Elvis-tolkare visste jag inte att han var. Visste du det? Sök på Håkan Brink Elvis, det här måste vi se. Mm. Håkan Brink, love me tonight. Facebook.tv. Va? This next lyric was so sexy that the BBC banned it. Här kommer då det som var så sexigt så de fick banna det. Ja. Håkan Brink. Förbjuden i 14 länder. Oh, nej. Oj, oj, oj. Någon måste tämja den bästen om du förstår vad jag menar. Ja. Är det någon dam som kommer få den här blomman ikväll? Den ska komma med mig. Annars lättar jag upp det på Facebook och ronkar till profilbild istället. Det var en stark resa idag. Ja, många toppar och dalar. Mycket, mycket dalar. Ja. Men mycket, mycket. Annan. Riktigt topp också. Precis. Tack så mycket för att ni kollade. Vi ses i nästa video. Det gör vi. Hej då!